Nomineringsfilmerna för årets bygge sponsras av Kramo för en bra dag på jobbet. Med sina 14 våningar och 53 meter är Kust Hotell och Spa Piteås i särklass högsta hus och en riktig märkesbyggnad i staden. Enligt den gällande detaljplanen fick bebyggelsen inne i Piteå inte överskrida 5 våningar. Men kommunen var positiv till Skog Fastigheters planer och drev igenom en detaljplanändring. Men den nya detaljplanen överklagades till högsta instans, vilket sinkade projektet i cirka 2 år. Ja, jag tycker nog att största utmaningen har varit att hålla liv i projektet under den långa överklagande tiden och när man liksom låg eller satt i ett vakuum. Och att hålla intresset vid liv både för potentiella hyresgäster och ja, en massa sådana saker. Och kommunicera, få alla med på tåget dit man vill. I mars 2015 var det slutligen dags för byggstart. Byggnadens höjd och unika planlösning gav konstruktörer, byggare och stomleverantör en hel del att fundera kring. Det har varit ett antal tekniska utmaningar. Ett har varit att stommen är relativt komplex och våningarna ser ganska olika ut sinsemellan. Så att erbjuda en flexibel stomme som ändå är kostnadseffektiv samt att uppföra den i en trång stadsmiljö, det har varit ett antal utmaningar att bita tag i. Vi har löst dem genom att använda generella lösningar. Vi har kanske lagt ner, skapat håltagningszoner, zoner för håltagning, för ventilation och installationer. Att använda ett relativt enkelt men tillåtande stomsystem i stål och betong. Arbetsmiljön har varit högst på agendan under hela projektet, som totalt har cirka 120 000 arbetstimmar. Vi har haft ett ytterst få tillbud. Vi har inte haft något tillbud som har medfört sjukskrivningar eller något, utan det är små blessyrer, en par tre stycken över den långa byggtiden. Så det funkar väldigt bra. Även miljömässigt har Kust Hotell och Spa höga ambitioner. Fasaden är i betong med inblandning av titanoxid, vilket innebär att byggnaden äter koldioxid och fungerar som en liten stadslunga. Som det anstår ett designhotell har Kust Hotell och Spa också en bra restaurang med fantastisk utsikt. Restaurangen heter Tages efter byggherrarna Kristina och Roland Skogs pappa och den har redan blivit upptagen i White Guide som listar bra restauranger.